Jag heter Malin och går på Ålbyskolan. Jag går sotoprofilen med drama-inriktning. Jag gick på Kjula förut och kom hit för basketprofilen. Men när jag såg musikalen Bidit så fastnade jag för sotan istället och valde det istället. Sotan ger väldigt mycket. Man känner mer gemenskap med de andra eleverna i andra klasser på hela skolan. Och det är väldigt kul att ha sotan.